Missa inte Musse Pigg Lustiga huset på Disney Junior. Men först ska vi se ännu ett magiskt ögonblick. Vi seglar iväg till en skattkammare för att prova på hur det är att vara en äkta pirat. Vår besättning måste ge allt de har, vara modiga äventyrare och jobba tillsammans för att spåra upp och hitta den värdefulla skatten. Ohoj, matroser! Vi har en kista som tillhör oss! Den var bra! Nu är den min! Ja, just precis! Bort med din lurk! Nej, men piratskeppet Lustig har precis vad vi behöver för att stoppa dem. Har jag? Det har jag! Visst, Musse! Visst, ja! Plaskanoner! Kom igen, Kalle! Nu ska det plaskas! Skattkista! Vi måste ta oss närmare deras skepp. Det kan jag ta hand om. Jag använder mitt magiska rep. Det fungerar! Kom igen, Musse! Nej, det är inte här. Alla man ombord, Lustigs mamma! Kom ombord! Pass på, sjöbusar! Okej, kapten Purken. Nu tar vi den där skattkistan ifrån dig. Tillåt mig att skratta, musen. Vad ska du göra? Blända mig med din tjusiga nya svärd, va? Ja, just precis. Kapten. Vi skulle behöva ett sånt tjusigt svärd. Ja, men gå och ta det då. Just. Kom igen, Burken. Vågiga pintar! Chefen, vi fick det inte. Rosa! Okej, vi kan behålla svärdet. Men skattkistan är vår. Tyvärr, matrosen. Den kistan tillhör kapten Sjöben. Och han vill ha den. Vågiga bildar! Dina hundar! Nu kan de inte orsaka några problem. Ha. Så, nu bär vi kaptenens skattkista ombord på Lustig. Vad händer med de här piraterna då? Vi är kassapirater, vi var inte snälla. Vi blir aldrig äkta pirater för inga märken eller skatter. Vad är det för struntprat? Alla kan vara äkta pirater. Följ bara min kodex. Gör vad ni kan, äventyra med mod. Och hjälp andra, så går det. Fast såklart, då måste ni klara utmaningarna och få piratmärken. Och fuska inte. Menar du att vi kan få pröva igen? Ja, såklart att ni får. Och om ni klarar det, så får ni skatten ni också. Att strunta i reglerna och försöka ta skatten var kanske inte det bästa sättet. Vi är jätteledsna, kapten. Förlåt, Musse och Lustigs mannar. Så säger en äkta pirat. Vi ses senare. Lycka till! Jag längtar efter att få jaga skatter som en äkta pirat, alltså. Samma här. Hissa segel. Tillbaks till rapande geiserstranden. Brassa för fulla segel. Nå, kapten. Det är väl dags att ta farväl. Var ska vi släppa av dig? Vi kommer nog att ses snart, Musse. Det dröjer inte länge innan vi seglar igen. Jaså, tipp topp. Här, ha den här minikistan till hands. Och titta i den då efter meddelanden. Det finns fler skatter än guld och svärd. Jag använder kistan för att meddela när det finns fler äventyr där vi kan segla tillsammans. Mål, äventyr! Farväl, matroser! Må vindarna alltid fylla ett segel. Beslutsamhet, mod och att hjälpa andra är egenskaper som alltid kommer hjälpa oss att övervinna stora utmaningar och att hitta fantastiska skatter. Prenumerera för att se fler videor och titta på Disney Junior för att få se alla dina favoritserier.